En hiss. Nu ska vi åka först. Vi låter den åka upp till 2. En ganska ny hiss, eller inte så ny, men någon har ritat. Den är inte så ny längre, den här hissen. Fast den är en sån här halvgammal hiss i ett gammalt hus. Kom. Hissen är byggd 1990 H73006. Så här ser hissen ut jättefint. Men lite slitet bara. Molly, vi går in. En hiss som jag inte har fotograferat ännu. Den ska jag förstås fotografera. Det är en konstig form på den. Men det är en traction hiss det här. Molly. Spotta ut. Aldrig mera, inte mera. Du får inte äta. Just när jag håller på att filma så måste du börja. Så det är en traction hiss ganska långsam.